Nej men hej, vi vill ju göra en sån här Infinite Scroller och för att kunna göra det så kan vi ju inte ha en markbit som är si och så lång. Vi vill ha istället något sätt där marken blir oändligt lång. Låt mig visa, vi hoppar in i Unity. Spelet vi har framför oss ser ut på det sättet att vi har en kamera som följer efter spelaren och med spelaren kan jag hoppa. Men så ser vi att markbiten, den försvinner ju. Det finns ju ingenting som gör markbiten längre. Jag skulle kunna göra som så att jag markerar min mark och säger att den är 1000 stycken stor. Då blir markbiten jättestor här. Vi kan se vad jättestor markbiten är. Men det finns ju ingenting som säger att 1000 är tillräckligt. Det kan ju vara så att jag faktiskt kommer att simma utanför kamerabilden även om markbiten är 1000 stor. Så det jag vill göra med min markbit, nu ska vi inte trycka så vansinnigt mycket. Det jag vill göra med min markbit här är ju att göra den, hur stor var den? 5x1 ungefär. Markbiten var ju här och jag vill ju att min markbit ska vara på ett sätt så att den helt enkelt upprepar sig. Jag vill göra en markupprepare här. Jag vill ha marken i form av en bit. Och sen så vill jag att den här marken ska kunna uppdatera sig allt eftersom helt enkelt. När jag stöter på en markbit så ska jag helt enkelt flytta den framför mig här. Så om jag har en drös markbitar. Kan väl kopiera upp den här markbiten några gånger. Vart tog materialet vägen på min markbit? Den blev ju helt vit. Ja, strunt i det. Vi kommer ändå ha ett bättre material på vår mark alldeles strax. Men låt oss säga att jag tar min markbit. Duplicerar den några gånger. Så vill jag ju ha markbitar som täcker, vad man säger, hela marken här. Och när något inträffar, när jag stöter på en grej som vi ska tillverka här sen, så ska den här markbiten som ligger längst bak lägga sig längst fram hela tiden. Och sen nästa lägga sig längst fram och nästa lägga sig längst fram. Och på det sättet så kommer jag då få markbitar som helt enkelt upprepar sig och ser till att flytta sig allt eftersom. För att fixa det här så har jag gjort, jag har tagit in en liten bit material som ser ut på det där sättet. Så ser min markbild ut. För att göra det här lite tydligare så ska jag även ha med en landskapsdel och en himmelsdel. Alla de här tre bilderna är olika stora. Jag var noga med att de skulle vara olika stora för att det här exemplet ska bli bra. Och jag kommer även att göra dem olika storlekar, olika stora uppe i scenen också. Bara för att ni ska se att det spelar inte någon roll hur stora saker och ting är. Okidoki, vi börjar från början. Jag gör mig en ny empty som jag kallar för marken. I marken så vill jag skapa mig min första markbit, vän och våning. Så resetar jag positionen för den där så att den är på rätt ställe. Jag vill göra mig en bit mark. Jag tar och gör en kub. Kuben placerar vi som vanligt i centrum. Och den här kuben, den ska ju vara långt ner här någonstans, va? Vi kan väl ha den här uppe när vi grejar med den. Låt oss säga att vi tar och gör den kuben 5x5 exempelvis stor. Och jag vill ha min bild på mark på den här kuben. Så jag drag and droppar bilden på mark på den där. Så, nu har jag ett markblock här. Den här råkar vara så här tileable. Så jag kan lägga markblock på markblock bredvid den här. Och det kommer att se fint ut. Så, vad behöver nu min bit ha här. Jag kan väl kalla den här för markbit för det är ju precis det ska vara. Den ska ligga under marken för då har jag en parent-objekt som heter marken och så lägger jag alla mina markbitar här under. Så, hur vill jag nu att min markbit ska vara? Jo, den har en bredd på 5, det har vi kommit fram till.
Jag vill inte ha en 3D-box collider för det är ett 2D-spel jag gör. Så jag lägger till istället en box collider 2D på den här. Jag vill dessutom ha en rigid body på den. Även en 2D rigid body. Markbiten vill jag att man ska kunna, vad ska vi säga, vara på. Man ska inte ramla igenom markbiten. Så jag säger att min markbit ska vara av typen kinematic för att den inte ska ramla ner bara helt enkelt. Och min box collider ser jag till att jag inte har en trigger på. För då kommer den inte riktigt att funka. Så på det sättet vill jag att min markbit ska se ut. Så där kan ta och flytta ner markbiten lite grann. Om jag nu flyttar den så. Om jag nu trycker på play-knappen. Så ser vi att jag har en markbit som min kula kan ligga på. Men nu vill ju jag att den här ska kunna upprepa sig, den här markbiten. För att upprepa markbiten så är det nog smidigast att göra en prefab av den här markbiten. Eftersom jag ska ha flera stycken av samma sak så gör jag mig en folder som jag kallar för prefabs. Och i prefabs-mappen så drar jag in min markbit. Jag kommer ju ha flera stycken markbitar. Så istället för att behöva göra samma lilla ändring på alla så gör jag det bara på en markbit. Min prefab kan jag öppna och det jag vill göra med min prefab är att jag vill ge den en tagg. Jag lägger till en tagg. Låt oss säga att jag kallar den här för mark exempelvis. Så, nu har vi en markbit som är taggad som mark. Om jag ändrar det här på en så kan jag då använda mig av den här knappen som dyker upp här borta och ändra för alla helt enkelt. Om jag är inne i den markbiten så kan jag säga overrides och trycka på apply all så kommer det att gälla för alla markbitar. Här har vi en markbit. Jag lägger den lite utanför kameran ungefär så där. Sen vill jag ha den lite mer exakt i form av en heltalssiffra där. Nu har vi en markbit. Jag duplicerar den några gånger och tar nästa markbit. Lägger lite före. Jag eyeballar in först och främst att det blir någorlunda rätt. Bara ungefär, det är inte någon superprecision. Vi ska göra superprecisionen strax. Så där. Kan nog flytta allihopa där lite grann tror jag. Så där någonstans. Ungefär där. Inte supernoga. Första markbiten ligger där. Minus 7,2. Snygga till siffrorna där till 7. Så nästa markbit, jag vet ju att en markbit är exakt 5 bred. Så nästa markbit bör komma någonstans omkring ett heltal. 3 kan stämma. Här har vi 8,18, troligen 8. Och den sista biten har vi på 13,35. Där, 13 jämnt borde den vara. Så där, nu har vi då flera stycken markbitar utlagda. Om vi kör play så ser vi att markbitarna ligger där och de upprepar sig. Men som sagt, när jag kommer utanför bild här så vill jag att den första markbiten ska flytta sig och lägga sig längst fram. Hur gör vi då det? Det finns många sätt att lösa det på. Vi tar ett sätt i alla fall nu. Jag tar på min kamera, för kameran den följer ju med spelet hela tiden. Jag lägger till en komponent på kameran som jag kallar för repeater. Det är precis det den ska göra. Den ska repetera saker. Lägger in min repeater i skriptskatalogen. Och öppnar skriptet repeater. Sudda massa skräp som jag skrev. Så vill jag ha det. Så där. Okidoki. Nu behöver jag då använda den här repeatern för att på något sätt flytta det här. Men hur ska kameran kunna flytta på någonting? Ja, vi behöver ju en collider på något sätt på den där. På min kamera så lägger jag
inte bara skriptet, jag lägger på komponenten Box Collider. Och min Box Collider, det är den som ska vara ansvarig för att hantera om någonting dyker på den här Box Collidern. Var landade den? Jag glömde göra ett barn här. Vi tar bort mitt skript. Och så gör jag en empty child, för jag vill ju ha ett child-objekt som jag kallar för repeater. Och det är ju child-objektet som ska ha även min Box Collider. Jag tar bort det där, sorry. På min repeater, där vill jag ha två saker. Jag vill ha en Box Collider och vill ha mitt skript som heter repeater. Kan dra repeater till den där och se att vi nu har repeater-skriptet och Box Collidern på den där. Box Collidern ser vi här, det är den gröna pluppen som är runt där. Jag vill att när en markbit åker utanför kameran ska min Box Collider se till att flytta den framåt. För att göra det där så behöver jag flytta min Box Collider och lägga den längre bak här. Nå, sån där. Den kan väl vara i mitten där. Och sen så vill jag ha en liten storlek på den så att den täcker upp lite saker där. Så när kameran stöter på, eller rättare sagt när min collider stöter på någonting, så ska den flytta den framåt helt enkelt. Det där är min repeater. För att se om min repeater funkar, för att se om den gör någonting, så kan vi väl ta i en liten funktion. OnTriggerEnter. Då har vi den. OnTriggerEnter 2D. Om någonting händer här, då vill jag att vi tar och skriver ut en liten felutskrift. Eller en debuggutskrift. Debuggutskrifter är mycket bra. Träffade på. Och sen så ska vi skriva ut exempelvis namnet på den här grejen som vi träffade på. Collision.name blir ju det där som, för allting har ju ett name. Om vi tittar här uppe så tittar vi på våran markbit exempelvis. Den har ju ett namn som står där uppe. Den har en tagg också, men det kommer vi till sen. Om vi tittar på våran repeater så ligger den här bakom. Och tanken med repeatern är ju att den ska säga till om vi träffar på någonting. Vi kör play på kameran, eller play på spelet. Och tittar. Jag glömde att säga att den där ska vara en trigger förresten. Så. Spelet rullar på och när vi stoppar där så ser vi här att vi träffade på saker. Vi kan titta i konsol och se att vi först träffade markbit och sen träffade vi markbit 1, det vill säga andra grejen. Strålande! Nu har vi kommit, hör och häpna, en ganska bra bit på vägen. Det återstår en del saker att göra i skriptet. Vi vill inte bara skriva ut en liten utskrift. Vi vill göra något vettigare än så. Kan väl döpa om det här collision till other. För det är ju någonting som vi stöter på helt enkelt. Så, vad vill vi då göra? Vi vill flytta våran markbit. Den uppenbara frågan är ju, hur långt ska vi flytta markbiten? För att få reda på hur långt vi ska flytta markbiten så behöver vi veta hur stor biten är och hur många stycken bitar vi har. Vi har ju en position för vår första markbit och positionen här borta får vi ju reda på genom att ta positionen för den här gånger hur många stycken det är. Och det är den nya positionen. Två saker behöver vi veta. Vi behöver veta hur många stycken markbitar vi har och vi behöver veta hur stora de är. Det här gör vi i vår startfunktion. Jag vill veta hur många markbitar har jag och hur stora är de? Kan vi börja med hur många de är? Antal markbitar. Det vill jag ha reda på. Jag vill dessutom ha reda på hur breda de är. Så vi kan väl säga float markbits bredd exempelvis. Och så ska vi fylla de variablerna med lite värden beroende på hur stora de är. Så, för att ta reda på hur många det är och hur stora de är
Vi kan väl börja med att kolla hur stora de är. Markbitsbredden. Och markbitsbredden. Det är ett M för mycket här uppe på den andra variabeln. Markbitsbredden som vi har. För att få reda på hur stor den här grejen är så behöver jag komma åt dess gameobjekt och fråga gameobjekt, hur stor är du? Så jag frågar helt enkelt gameobjekt, generellt gameobjekt, efter en viss tagg. Vad heter den nu? Funktionen find object with tag. Och taggen som jag letar efter kan vara mark. Jag tror det var det jag använde för ord. Hoppar tillbaka och kikar. Jajamensan, den är taggad som mark. Jag frågar markobjektet om dess transform. I transformobjektet så finns det nämligen någonting som heter lossy scale. Och där kan vi då fråga hur stor är du i x-led. Lång rad gameobjekt. Find gameobjekt with tag. Transform, lossy scale, x. På det sättet så får reda på hur bred är en markbit. Jag vill veta en sak till. Jag vill veta hur många de är. Det är mer än ett gameobjekt som är taggat med just mark. Det är ju i vårt fall 1, 2, 3, 4, 5 stycken. Jag skulle kunna skriva 5 i koden, men det är mycket snyggare att fråga hur många är det. Det är ju flera stycken gameobjekt som har det här, så det blir en så kallad array av gameobjekt. Kan väl kalla den för temp bara, vi ska inte spara något vidare. Vi vill bara använda den där lite temporärt för att hämta in alla prylar som är markerade med mark och räkna hur många det blev helt enkelt. Så, för att ta reda på det där så behöver vi först ta reda på hur många objekt är taggade just med mark. Så jag säger att min temp som ska lagra någonting, i det här fallet gameobjekt. Så jag frågar den här gameobjekt. Hitta alla saker. Find gameobjekts. Gameobjekt. Find objects with tag. Observera skillnaden här. Här letar vi efter en sak, så då sa vi find game object i singular. Här letar vi efter flera saker och då säger vi find game objects i plural. Alltså hitta alla saker du har som har taggen mark på sig. Hur många den är, leta upp hur många de är och säg hur många du hittade helt enkelt. Andra delen av det här, det är att säga antal markbitar. Så antal markbitar vi har får vi ju reda på genom att kolla helt enkelt den här temporära saken som innehåller alla markbitar. Hur lång är du? Den här gameobjekt temp, den innehåller flera stycken gameobjekt. Vi ser att den innehåller flera stycken med hjälp av de där array-hakarna. Vi gör här att vi hittar alla prylar som har taggen mark och lägger in dem i den här arrayen. Och sen så frågar vi arrayen hur lång är du? Och längden på arrayen, det är så många markbitar som vi helt enkelt har. Så där, nu har vi då gjort att vi har tagit reda på alla värden som vi behöver. Det var faktiskt den stora delen. Nu ska vi då i våran onTrigger enter. Nu ska vi se här, vi kommer inte att behöva update-funktionen alls, så den suddar vi bort. I onTrigger enter, där ska vi se till att flytta den här grejen som vi träffade på. Och flytta grejen som vi träffade på gör vi genom att hämta in var någonstans är du just nu. Vi säger vektor 3, jag kan kalla den för ny position. Och den nya positionen, för att få reda på den nya positionen så behöver vi först hämta in vilken position har du just nu. Och grejen som vi krockar med heter ju other. other.transform.position. Vi kollar upp vad har du för position just nu. Och sen så kollar vi om det där som vi träffade, det vill säga om den här other som vi träffade på,
har en tagg som är mark. Det var ju den vi letade efter. Om den här andra grejen som vi träffade på hette mark, i sådana fall så ska vi då flytta fram den här i x-led. Och den nya positionen i x-led får vi reda på genom att multiplicera hur bred är en sån där bit gånger med hur många stycken är det. Alltså hur bred är en bit, 5 i det här fallet, och hur många stycken, 5. Så då flyttar vi fram den nya x-positionen, 5 gånger 5, 25. Smidigt, smidigt. Sista vi gör här i den här funktionen är att säga att den här andra grejen som vi nu har räknat fram en position för, other.transform.position, är lika med den här nya positionen som vi räknade fram. Så, på det här sättet så börjar vi helt sonika med att kolla hur många markbitar finns det, hur bred är varje markbit, och de tar vi reda på genom att fråga gameobjektet med taggen mark, hur bred är du till att börja med? Och sen så frågar vi efter alla prylar som är taggade som mark, hur många stycken är det helt enkelt? Sen så tar vi då i våran funktion här nere, om det är då taggat med mark, så säger vi att den nya positionen i x-led är si och så, vad vi nu kom fram till. Plus är lika med, borde det vara där, sorry för det. Vi har ju redan en position och vi vill plussa på den här positionen så att vi inte börjar från noll hela tiden, utan att vi flyttar fram den här grejen. Det här borde vara tillräckligt. Vågar knappt trycka på testa-knappen, men jag vågar ändå. Bollen ramlar ner och lägger sig. Och jajamensan, vi kan nu zooma ut lite grann här. Titta på min repeater och här ser vi att vi stöter på i bakkanten hela tiden. Och varje gång den här repeaten stöter på någonting så flyttar vi helt sonika den här grejen och lägger sig lite framför där vi är. Om vi tittar ner i bilden så ser vi att det försvinner lite grann då och då. Så vi skulle kunna ta våran repeater och flytta den lite grann bakåt. Kanske något åt det där hållet. 14, kan det funka? Vi testar. Ja, nu försvann det. Men det försvinner så himla lite här. Så det här kallar jag för ett lyckat test. Våran markbit upprepar sig. Och Frid är med oss. Och vi har nu som vi ser en infinite scroller. Jag kan nu låta det här spelet stå här och gå i dagarna 3. Och vi kommer fortfarande inte att landa i slutet på den där banan. Det var precis det där jag hade hoppats på att vi skulle hinna med i den här lilla videon. Så det gjorde vi faktiskt. Tack för mig. Hej, hej.